Vilken färg vill du ha? Typ grå. Grå? Leos favoritfärg. Åh, lägg av. Du gillar hon verkligen på riktigt, va? Ja, alltså jag tror det. Han är liksom... mogen? Ja, liksom snäll och... och typ omtänksam och... bra på kissa. Ja, okej. Okay. Han kommer på kraket, va? Ja, jag tror det. Alltså det kommer bli så fucking kul.